Så är det ju. Och det är därför jag är här. För att vara med och inviga ett laboratorium som tar ett steg på vägen mot en hantering av det avfall som vår generation skapade genom att leva ett gott liv med ledighet. Det är därför vi inviger detta laboratorium. Och det förklarar jag här i vikt.